35 43 eller 43 18. Andy köper en aktie som ökar i värde med 150 kronor på ett år. Värdet minskar sedan med 60%. Andy påstår att värdet nu är detsamma som när han köpte aktien. Väl ett inköppris och visar att Andy verkar ha rätt. Oh. Det enklaste är att ni kan börja med 100%. 100 till och med. Så aktie kanske kostar 100 kronor, ser vi. Så från 100, den har ökat med 150. Då har vi 250% eller 2,5. Det var förändringsfaktor. Och den andra är 100. Den har minskat med 60%. Så har vi 40 eller 0,4. Nu är vi redo. 100 multiplicerar med 0,2. Den har ökat först med 150 och sen minskade redan med 60. Så har vi den här. Är ett egentligen. Så vi sa 2,5 multiplicerar med 0,4. Det är 1. Så det här är 100 igen. Och det är rätt. Sen B. Väl inköpriset X och bevisar att han har rätt. Så ska vi ta B. Men det syns redan. Det syns redan här att det att inköppriset har ingen betydelse. Så har vi x multiplicerar med 2,5 multiplicerar med 0,4. Och det har vi sagt redan, den där som är 1. Så har vi x som är kvar.